som vi kanske märker så är det lite senare på våran tredje, beroende på att en kön skulle sluta sig och så kom det näsblod. Men det är ordnat nu, så då vet ni att det var en par av oss. Idag, eller eftermiddag, så ska vi bjuda på något alldeles särskilt och något mycket ovanligt nu. Musik från en ganska så bortglömd tid. Vi kommer sjunga musik från Gregorianiken och vi ska börja sjunga Kyrie ur en mässa som heter Coniubio. Och den gregorianska musiken vet man sällan exakt varifrån och när den kom ifrån. Men den kom ifrån ungefär kring 500-talet plus minus till sådär 300-400 år. Och det har sitt ursprung ur den romerska och galliska traditionen. Så runt Italien och strax norr om det sjöngs den här musiken. Som sen en påve som hette Gregorius fick för sig att det här är ju faktiskt helig musik. Och han upplyfte det till något alldeles särskilt och det är därför det kallas gregoriansk musik. Jag kommer förklara steg för steg vad som händer, för vi kommer föra oss från till sådär 500-talet plus minus 300 år fram till 1400-talets början och renässansen. Så det kommer visa steg för steg hur man började använda fler stämmer. Men det börjar i enstämmig musik med ibland en gordun, en liggande ton som ligger till. Mycket nöje. Detta är för övrigt Musica Sacras manskör som Eva sa. Och det är vi som studerar kyrkomusik vid Högskolan för scen och musik, för Musikhögskolan. Och vi har även lite uppbackning från några goda sångare från andra utbildningar på Musikhögskolan. Men det är kyrkomusikernas studerandeförening som jag har framför er. Välkomna!
till exempel sjunga lite toner, sen gör man något annat, sen kommer den riktiga melodin tillbaka, eller så lägger man en stämma på det eller något sånt där. Och det första steget man tog mot flerstämning, det var flerstämning musik. Det var att lägga en, här går jag stämma, och så lägger man en stämma över parallellt som går så här. Man kan lägga till och med två stämmor som går parallellt, eller tre som går exakt samma sätt, för att ligga lite i olika höjder. Det kommer vi göra nu. Nu ska vi sjunga Deum Verum av den en biskop från ett område som heter Liège. Det ligger mellan Frankrike och Holland, tror jag. Det är ingen som kan, det är inte kan. Men jag tror det ligger någonstans där. En biskop som levde på 800-talet, över till 900-talet. Här kommer den. Yeah.
Det ni har hört i de två första sångerna, det är att det fanns en impuls. Vi sjunger inte eller något sånt där, utan man följde den rytm som känns naturligt i kroppen. Och den just sjung som jag hörde, det var väldigt mycket text. Man sjunger och så följer man tempot som för halvar man skulle läsa eller prata text. Det som har hänt, det vi hoppar lite grann nu. Nu har man en impuls, så har man en rytm som går stadigt. Men vi använder samma princip, att man kör en stämma och sen lägger man några på och så lägger vi en på till hela tiden så det blir mer och mer och mer och mer och sen blir det mycket. Invernum.
vi ska nu läsa ur episteltexten som är hämtad från Hebreerbrevet 4, kapitel 4, vers 14-16. När vi nu har en mäktig överste präst som har stigit upp genom himlarna, Jesus Guds son, låt oss då hålla fast vid vår bekännelse. Vi har inte en överste präst som är oförmögen att känna med oss i våra svagheter, utan en som har prövat på alla sätt, som varit som vi, men utan synd. Låt oss därför frimodigt träda fram till nådens tron för att få förbarmande och nåd i denna stund då vi behöver hjälp. Vi ska nu sjunga psalm 454. Och vi behöver ingen orgel när vi har de här typerna som står här. Och vi tänker så här att vi sjunger första versen och sen sjunger på tredje och fjärde versen. Vi ber tillsammans.
God Gud, du som utgav din son i oro och ångest och lät honom bli prövad, hjälp oss att följa honom så att vi i kraften från hans lidande och seger kan motstå ondskans alla grepp. Genom din son Jesus Kristus vår Herre. Amen. Jesus led för oss då för att vi skulle få frälsning. Det handlar nästan som den är när Jesus säger att nu har de smädat mig och kastat onda ord på mig och så vidare. Det är skrivet av Perotti som kom ytterligare senare då på 1300-talet. Nej, förlåt mig, 1100-talet och 1200-talet. Och nu har det hänt någonting radikalt med stämföringen. Det är fortfarande en gregoriansk melodi som finns. Men då tänker man, ja, men vad kan man göra om man inte får ändra melodin men ändå ska vara fräckt? Förvisso är det fräckt som det är. Men om man vill göra något mer. Jo, men man kan sjunga den gregorianska melodin jättelångsamt. Typ så att varje ton är sådär 30-60 sekunder lång. Och så sätter man en överstämma på det som gör den jättelångsamt. Det blir ett snabbt och så. Det var det första. Det gjorde en snubbe som hette Leonin i den franska skolan. Och hans idé Perotin, som vi ska kalla nu, han gjorde ytterligare, han tog steget längre och sa att ja, vi kan ha en jättelångsam gregoriansk melodi i botten som blir någon sorts bordun som ändrar sig lite då, för det är ändå melodi. Och sen har vi tre stämmor på det som gör vad man vill över det. Så här börjar stämmor bli inte bara så här, utan lite så här och lite vad som helst där. Med en dock liggande oförändrad gregoriansk melodi, bara fruktansvärt långsamt. Men när vi här borta ändra ton så är vi på nästa ton i den gregorianska melodin. Sen sammanfattar vi sången lite snyggt, för vi sjunger bara första ordet i den här frasen. Sen så avslutar vi med resten av den gregorianska melodin för resten av meningen. Men det första ordet tar betydligt längre tid än de andra orden.